Idag tänkte jag göra en läpptutorial, som jag sa i förra videon. Och det enda man behöver är en foundation och ett läppbalsam. Sen så ett läppglans, jag kommer använda det här. Från Pierre Riné, nummer 8 Soft Pink. Nu är den upp och ner, så ser det ut. Och sen så behöver man bara ögonstrusborsta, jag tre stycken, fast det är läpppenna om man redan vill ha som läpppenna. Och sen så behöver man bara regnbågsfärger, askugo då, askugo. Så ifall ni vill se när jag gör den här läpptutorialen, så fortsätt kolla! It's all about tomorrow, about all the things we know. I cannot stand this anymore. If there was you and me no more, I cannot find the answers. I cannot find a place to go. I cannot find the answers. I cannot find my way back home. Then she told me after, there is no chance at all. And then she said my anger is gonna take it all. It's all about today, about the time I found my way. I live my life alone, and I've cried so much since you're gone. I cannot find the answers. I cannot find a place to go. I cannot cannot find my way back home. Then she told me after, there is no chance at all. And then she said my anger is gonna take it on. And then she told me after, chance at all. And then she said my anger is gonna take it all. Then she told me after, there is no chance at all. And then she said my anger is gonna take it all. And then she told me after, there is no chance at all. Then she said my anger is gonna take it all. Take it all. Ja,
är ganska nöjd faktiskt. Faktiskt. Så här ser det ut om. Jag tycker faktiskt att det är jättefint. Det kanske inte syns riktigt i kameran, men för det verkligheten är faktiskt jättefint. Alltså när vi väljer att testa själva. För det har verkligen, alltså det, jag gillar det jättemycket. Och när man tar, oj, förlåt. När man tar ett sånt här, det spelar ingen roll vilket läppglans egentligen. För mig blir det bara genom skinnet typ. För man har ju typ ögonskugga. Hoppas att ni gillade dessa läppar och det kommer komma fler sådana här tutorials för läppar. Kanske inte idag då, men en annan dag kanske. Tack för att ni tittade på den här videon och vi hörs, eller hur? Hej då!